Rudy, che folcherà ieri. Allo, Aggiungerà 3 Dai. Bad old. Dai, 5. Vedo Dennis. Vi säger bara sing för att sing okay, bash. Vänta. 3, 2, 1. Sing bash. Ja, men Dennis, du synker inte. Jo, den synkar då, för nu är du synkar. Ja, okej. Okay. Igen. Sing bash. Sing. Sånt är grejt nog. Ja, men. Nej, bara glöm det. Glemme hva? Si synk. Synk. Når jeg sier go da, din idiot! Nei! Det er verre enn Robby Rotten's Minions. Ja, det går bra! 3... Nei! 2... 1... Go! Synk. Ja, men Dennis! Ja, men det er synk, har du ikke skjønt det? Men da bare si en klappelyd. En klappelyd.